testar Noccos nya smak, men jag vet inte vad det är för något. Det är första gången jag får hem en sån här silverburk från Nocco, och bara det här känns coolt. Jag är väldigt taggad att testa den här. Jag tror att ni kommer älska den här. Eller jag vet att ni kommer älska den här. Det här var bra. Ni kan få en hint. Det börjar på...